pensalbo på 50 år. Han får och dansa på en klubb igår. Han narra frun och natta bånin. Jag ska på möte, kan ta till månin. Han smet iväg, nog var fest med flanellskjorto och läderväst. Steg ut taxin och tacka för tjusin. Ikväll ska pappa vara i kadusin. Han kom in, stå och så sig omkring och gick fram till en brud. Kanske fabbo får bjud. Hon skådar på han och skrattar till. Nu får du här med hej du vill. Och förresten jag heter Daisy. Är du alls när ung och crazy? Jo. Jo, no, ja, jo, jo, no, ja, no. Jo, no, ja, jo, jo, no, ja, no. Jo, no, ja, jo, jo. Fabbos filis var helt otrolig. Slips in på huvudet och han stod på bordet. Daisy tyckte var hot och gott. Ta en 50 plussa ge ett belly shot. Plötsligt fick han onplacera. Vi ger hon en shit om att konfirmera. Så kom han på någon som ger den hickon. Det var ju Tom och Gunillas fan. Han var stum, stå och kände sig helt dum. Men han ångrar inte nå tills väktaren kom och sa: Hör du gubb, du är ganska lame. Tycker det är dags att du far hem. Bryr mig alls i vad du säger. Du är inna unga mig. Yo. Yo, no, yeah, yo, yo, no, yeah, no. Yo, no, yeah, yo, yo, no, yeah, no. Yo, yo, yo. Yo, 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 no, yeah, yo, yo, no, yeah, no. Han smet undan väktaren och tog och spurta upp på scen. Grabba micken av herr DJ. Nu hade fabborna en ting till sig. Alla pojkar och flickor och partyfrikar. Nu ska ni höta fabbo predikar. Fast ni tycker ni är ung och gärdin. Vad vi nå vill då förr i världen. Nu dansar ni på i en enda tollo. Och rycker tjotta nu magapollon. Vi drack här vi hittar på Gustavs vind. Varannan vatten tog nej var blind. Vi får på dans in i fina stas. Och bjöd upp om det var damernas. Den här var invitan i. Förr var det här länsmanskansli. Ta vad du toff om du kunna spik. Du var jord om du gräv ditt dik. Nu får jag hej men ni minns väl no. Hey yo no way yo yo no ya no. Je je je. Je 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 je. Yo no way yo yo no ya no. Je je je. Je je je. Yo, no way, yo, yo, no, yeah, no. Dagen efter att han vaknade upp kom kärnjen in med en kaffekopp. Är du något tröjt och gick med till bra? Jag bjöd in Tom och Gunilla idag. Nej. Nej, det är väl läge för hej.